Vi ska prata om Wallenstams rapport för första kvartalet 2015 och jag står här med VD och koncernchef Hans Wallenstam och CFO Susanne Linde i en miljö som är väldigt typisk för Wallenstams verksamhet. Kan du berätta lite mer om det, Hans? Ja, vi står ju i ett byggprojekt mitt på Kungsportsplatsen i hjärtat av Göteborg. Här har vi då byggt om och till en stor fastighet på hörnet där så småningom till sommaren ska Danske Banks regionkontor för västra Sverige flytta in. Som ett par månader så är det full bankverksamhet här och det är väldigt roligt att kunna få bidra med detta huset till Göteborgs stad. Och det är ett fantastiskt fint byggprojekt så det är väldigt roligt att få stå här idag. Nu har det gått ett kvartal på 2015. Hur har året inletts? Det känns väldigt stabilt. Det känns att det fortsätter i samma hjulspår sedan 2014. Alla siffror pekar i positiv riktning så att det känns väldigt bra trots en turbulent omvärld. Vi ser räntan är nere på minusränta. Vi ser en geopolitisk oro runt omkring oss med Ryssland och andra. Så att det känns väldigt bra att vi står starka i den turbulenta omvärld som finns och det känns väldigt bra. Är det några speciella händelser som du skulle vilja lyfta från perioden? Under kvartal 1 2015 så har vi framförallt jobbat med att fylla på vår projektportfölj. Förutom att vi har faktiskt fått en hel del markanvisningar under perioden från kommuner som vill att vi ska bygga så har vi också förvärvat 2 stycken större byggprojekt. Det ena är Sundbyberg som ligger närmast i tiden. Vi har ju där byggt klart projektet Tuletorget där de 2 bostadsrättsföreningarna Tuletornen ingår. Och vi har också ett kommersiellt torg som vi håller på att bygga om och hyrt ut samtliga kommersiella lokaler där. Och hyresrätterna har vi ordnat, renoverat på fasader och annat. Så att det projektet är i princip färdigt så det känns väldigt skönt att gå vidare med nästa projekt i Sundbyberg. Där vi ska bygga 600-800 lägenheter, ja, kanske upp mot 1000 lägenheter under en överskådlig tid och kanske byggstart inom ett år. Det andra projektet som vi har förvärvat är ju i en ny kommun för oss, Ekerö, där vi har förvärvat en byggrätt på ungefär 400-500 lägenheter där det idag ligger en busstation som ska flytta och så, när den har flyttat så kommer vi då köra igång produktionen av dessa lägenheterna. De ligger dock lite längre fram under affärsplanen så att jag tycker vi har jobbat på bra med att fylla på vår projektportfölj över tiden. Susanne, hur fungerar den löpande verksamheten? Precis som Hans sa så fungerar den väldigt bra. Vi har ett förvaltningsresultat för kvartalet som är 10% bättre ungefär om man jämför mot föregående år. Detta trots att vi har haft många fastighetsaffärer eller fastighetsförsäljningar under 2014. Men det blir resultatet av att vår nyproduktion börjar komma in i vår förvaltning successivt. Och under kvartalet så har vi flyttat in i vår 3:e etapp i Kvillebäcken, Hisingen. Det visar också på en förbättrad överskottsgrad då när nyproduktionen kommer in. Sen ser vi också effekt av nyproduktionen i våra värdeförändringar på fastigheter där vi har ungefär 170 miljoner nu i kvartal 1 där den övervägande delen består av vår nyproduktion. Resten då, alltså vårt befintliga bestånd, där har vi valt att inte förändra avkastningskraven. På grund av att transaktionsmarknaden har inte riktigt kommit igång det här första kvartalet så vi håller ju hela tiden koll på vilka avkastningskrav vi ska ha. Hans nämnde ju några fastighetsaffärer. Utöver dessa har det varit fler under perioden. Vi har ju inte gjort några större förvärv av fastigheter utan bara marker då och också har vi ju sålt bostadsrätter. Vi har sålt nästan färdigt alla i Tuletornen. Alla är inte tillträdda under kvartal 1. Resultatet av våra bostadsrättsförsäljningar uppgår till 80 miljoner ungefär under kvartal 1. Vi har, precis som jag sa, då, investerat i mark och byggnationer med strax över 1 miljard under kvartalet. Hur har den låga räntan påverkat resultatet? Om man tittar till vårt finansnetto så påverkar den oss bara positivt i kombination med att vi valde att amortera mycket under 2014. Vi har ju inte lika positiv effekt i våra derivater, orealiserade derivatförändringar, där vi nu har ett undervärde egentligen på strax över 1,1 miljard. Men det här kommer ju successivt att återföras till resultatet under derivatens löptid.
Vi har också andra orealiserade värdeförändringar under kvartalet, vilket är våra syntetiska optionsprogram till personalen. Det är ju i förhållande till den goda aktieutvecklingen vi haft under första kvartalet, där vi har i optionsprogrammet en maxkurs på 160 kronor per aktie för att det här optionsprogrammet ska löpa ut. Där har vi fått reservera nu då 50 miljoner under det här kvartalet. Wallenstam har också under perioden emitterat gröna obligationer. Hur togs dessa emot? Ja, den 18 mars på en historisk dag för Sverige då Riksbanken valde att sänka reporäntan till minusränta. Trots detta så var det ett högt tryck på obligationen och boken tecknades nästan direkt. Det är ju en 4-årig obligation, ej säkrad, med en rörlig kupong på 3 månaders Stibor plus 110 punkter. Och anledningen till att det är en grön obligation är för att vi använder de här obligationerna för att amortera egentligen andra lån för Svensk Naturenergi. Och i och med det här sista emitteringen så har vi omfinansierat alla lån vi haft för Svensk Naturenergi. Om vi övergår då till våra marknader, hur ser det ut där? Om man tittar först på vår bostadsmarknad, där har vi valt att vara på våra tillväxtregioner, Göteborg och Stockholm, där det råder en enorm bostadsbrist, så vi har en otrolig efterfrågan på vår produkt. Vi har ju också valt att gå in i Uppsala och enligt statistik nu så är ju det den staden som har högst ökning av bostadsrättspriser och bostadspriser i förhållande till rikssnittet. Sen om vi tittar på den kommersiella marknaden, där är vi ju koncentrerade till den centrala delen i Göteborg och även den är ju den starkaste marknaden rent kommersiellt, så att vi befinner oss på rätt platser. Hur många lägenheter har vi i produktion nu? Cirka 1500 har vi just nu under produktion och den större delen av dem är i Stockholm, cirka 1000 lägenheter. Bland annat har vi Segerflyget i Barkarby som vi flyttar in helt klart nu under 2015 och vi har även i Älta projektet Svanhöjden som också inflyttas nu under 2015. Samt också då Uppsala där vi påbörjade slutet av 2014 och produktion där. I Göteborg har vi cirka 400 lägenheter i produktion. Då bland annat Avenyn, Teatergatan och också Åby, Stallbacken där vi startade slutet 2014. Och om vi tittar då på produktionen lite längre fram, Hans? Vi har ju många spännande projekt framför oss. Dels så har vi många lite mindre, även fast de i sig är stora, på en 100-200 lägenheter runt omkring både i Göteborg och i Stockholm och Uppsala. Men vi har ju också lite större utvecklingsområden eller stadsutvecklingsområden. Som till exempel, Susanne var inne på det, Älta i Nacka kommun. Där vi tillsammans med kommunen planerar att bygga kanske 1000-1500 lägenheter med tiden. Så det är ett stort stadsutvecklingsprojekt i en del av Nacka som det inte har hänt så mycket i, som kommunen också är väldigt positiv att vi fortsätter utveckla. Det är också i Stockholm så är det Sundbyberg som är den kommunen som växer mest i hela Sverige. Och som jag sa tidigare så var det ju Tuletornen som vi är klara med. Och nu är det nästa projekt i Sundbyberg som är 600-800 lägenheter. Jag tror det kan bli upp mot 1000 lägenheter där innan vi är klara. Som är också ett stort stadsutvecklingsprojekt mitt i centrala Sundbyberg. Sen har vi då Tyresö som är en ny kommun för oss. Fast vi har börjat tjuvstarta lite grann med den samproduktionen vi hade med Oscar Properties i Tyresö trädgårdar. Vi köpte där ut Oscar i etapp 2 och ska bygga lägenheter som vi startar i år. Men det är också Tyresö kommun har vi väldigt positivt samarbete med, så att det kommer bli många stora projekt i Tyresö kommun. Sen har vi naturligtvis Uppsala där vi skrev ett avtal med kommunen om att bygga 1000 lägenheter på 5 år. Jag tror att vi kommer bygga minst det och kanske lika många till. För att Uppsala är en väldigt positiv kommun att vara och verka i, så där vill vi gärna fortsätta våra utbyggnadsplaner. Så det är stora stadsutvecklingsprojekt i Region Stockholm och Uppsala, om man vill säga så. Även i Göteborg håller vi på, naturligtvis med lite mindre förtätningar, men också med några stora stadsutvecklingsprojekt. I Mölnlycke så har vi vid Mölnlycke fabriker. Jag har gått ut på plan nu, 600 lägenheter som ska byggas.
som är ett stort fint område precis i anslutning till Göteborg. Ligger väldigt naturskönt och fint uppe vid Landvettesjön och Massetjärn. Sen har vi vidare Göteborg Kallebäck som ligger i stadsdelen Örgryte. Väldigt fint område där Arlas gamla mjölkfabrik låg, som vi då köpte ut av Arla som avetablerat och flyttat till Jönköping. Och där det då blir upp mot 1500 lägenheter och är också med i jubileumssatsningen i Göteborg så att de ska stå klara till Göteborgs kommuns 400-årsjubileum med 2021. Så att det blir ett väldigt spännande projekt att följa. Och sen i Mölndal, för att ta det, så är vi med i Forsåker. Vi är en part i Forsåkerprojektet där vi nu ska bygga kanske uppåt 500-600 lägenheter. Men det ligger på lite längre sikt. Men vi hoppas att kunna starta det under affärsplanen också. Så det är både många mindre projekt och stora stadsutvecklingsprojekt. Så att vi är en väldigt flitig byggare vill jag säga för närvarande. Den här stora produktionsvolymen ställer ju höga krav på bolagets finansiella ställning. Hur ser du på det? Vår finansiella ställning är ju extremt god. Vi har en soliditet på drygt 40%. En väldigt låg belåningsgrad, så vi är ju ekonomiskt väldigt väl rustade att klara av den här investeringsvågen som vi nu ska ha många år framför oss på 2-3 miljarder varje år. Så att vi har ju en produkt som är enormt efterfrågad. Vi har en bostadsbrist i Stockholm, Uppsala, Göteborg som är oändlig. Så att vi kan nästan bygga hur mycket som helst. Och då krävs det en stark finansiell ställning för att genomföra alla de projekten. Och det har vi. Så att framtiden ser väldigt ljus ut för Wallenstams del trots den turbulenta omvärld vi lever i. Då avrundar vi med de här orden den här frågestunden om Wallenstams Q1-rapport 2015. Tack så mycket. Tack så mycket.